Hey YouTube. En gång i tiden så samlade jag otroligt mycket på DVD-filmer. Det var egentligen det enda jag samlade på. Nu för tiden så lägger jag ner mycket mer pengar och energi på att samla på TV-spel. Så därför har Blu-ray-samlingen, som då givetvis är formatet som jag köper till nu, blivit lite lidande för detta. Men så för ett par dagar sedan så fick jag den här tanken att jag skulle konsumera lite mindre TV-spel, för jag har så otroligt många spel som jag inte har spelat färdigt, och då tänkte jag att då kan jag fortsätta samla lite på Blu-ray-filmer istället. Så det har fått sig en liten sån revival och jag har börjat köpa lite mer filmer. Och ni har ju sett, förhoppningsvis sett, två stycken videos där jag packar upp lite nya filmer. Och då tänkte jag att det vore kul att göra en film nu och sen samla, liksom lite hardcore samla på Blu-ray-filmer i ett par månader och göra en ny video och se hur samlingen har ökat. Så detta är min Blu-ray-samling i oktober 2017, och så gör vi någon ny Blu-ray-samling i början av nästa år. Och så har den förhoppningsvis blivit ordentligt mycket större. Jag hade tänkt göra den här videon under dagen för att det skulle bli bra ljus, för att jag har fått lite klagomål att mina videos är lite mörka för att jag spelar in dem på natten. Nu råkade det vara typ årets gråaste dag när jag bestämde mig för att spela in den i hyfsad tid, så att det hjälpte inte så mycket. Så jag har fått sätta en liten lampa som lyser mot hyllan där, som har lite sån strålkastarfeeling. Så det är därför det blir det här väldigt skarpa ljuset. Men det är så det får vara bara. Så vi ska titta lite närmare på hyllorna och så nu. Här uppe står det någon specialutgåva av Casablanca. Skälet till att den får stå där uppe är att den är helt enkelt för hög för att få plats i hyllan. Och så är det en gammal kamera där som jag tyckte var fin, så den fick sitta där uppe. Så hoppar vi ner till hyllorna här, där det är lite sådana samlingsboxar och sånt. Och det är väl egentligen de finaste i samlingen. Så det är Jurassic Park, Indiana Jones, Star Wars, Back to the Future. Det är helt enkelt lite favoritfilmer. Avatar, Twin Peaks, väldigt fin box den där. Apocalypse Now, en Totoro. Och så har vi någon special Collector's Edition utav Force Awakens, Schindler's List, Band of Brothers och The Pacific i sådana steelbook-utgåvor. Väldigt, väldigt fina faktiskt. Och väldigt bra serier. Här uppe har jag en sån Steven Spielberg Directors Collection. Han är min favoritregissör genom alla tider, så han får ha en fin liten sån. Då står det en figur från Attack on Titan. Och sen de här Sagan om ringen-utgåvorna är givetvis inte på Blu-ray, men jag tycker de är så otroligt mycket finare än de som är på Blu-ray. Jag har inte köpt Blu-ray-utgåvorna än, bara för att jag tycker att de här är fina, men det ska väl ske. Och sen är Blu-ray-utgåvorna utav Hobbit-filmerna här. Vi får se om vi kan få lite bättre ljus här, som inte kameran står i vägen. Eller skuggan. Och de filmerna är ju inte alls lika bra, men däremot så är ju Blu-ray-utgåvorna utav de här otroligt fina, med liksom sånt slipcase över. Så här händer när man spelar in. Sen är det en liten hylla med figurer. Totoro, Gizmo, en Batman och en Batlight. Och målet var då liksom få alla sådana specialutgåvor högst upp där. Och det blev ju ganska fint. Nu flyttar jag lampan igen, så nu hoppas vi inte att den... Sådär. Och sen så kommer alla de här jewel-casen. Och här är väl egentligen det enda i samlingen som är intressant. Det är väl alla de här Disney-filmerna som jag har pratat om i några videos tidigare. Och de har ju så här fina numreringar från... ska vi se vart jag kan stå. Fina numreringar, så alla Disney Blu-ray går från 1 till 55. Och då ser man några luckor där det saknas. Så 1, 2, 3, 4, 5 och så hoppar det till 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Och så är det några filmer som saknas där. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Och saknas det några där. Och så 50, 51, 52, 53, 54, 55. Så den Disney-hyllan har blivit ganska bra.
det är lite svårt att få tag i de här filmerna som saknas, men det är några hål jag definitivt kan fylla. Men jag köper mest de här när jag finner dem till lite, de har ofta halva priset på alla Disney-filmer, så då köper jag på mig dem. Sen är det massa filmer här, och här är det väl heller inte så jättemycket intressant. Det är lite, lite anime-filmer här som Attack on Titan Part 1. Jag måste köpa Part 2. Sen är det två stycken här. The Girl Who Leapt Through Time och Summer Wars. Två bra anime-filmer. Och sen en av mina absoluta favorit-anime-filmer. My Neighbor Totoro. Så kommer det lite... lite mer animerade filmer här. Och så kommer Harry Potter-filmerna. Så kommer det lite tv-serier. Bland annat Supergirl som jag tittar på för tillfället. Och så lite mer filmer. Och samma här nere. Här är några filmer som är i sån här slipcases får vara där. Här funderar jag främst på att köpa på mig de sista Game of Thrones-säsongerna för att få dem. Här nere har vi lite tv-serier på DVD, men de är inte så mycket att bry sig om. Men det är några Simpsons-säsonger och How I Met Your Mother, Merlin, lite anime där nere också. Här vi ser, här fortsätter vi. Vi bara flyttar ljuset igen, det här är riktigt professionell produktion. Jag har ju recenserat en hel del filmer på olika filmsidor, så jag har ju fått mycket filmer. Så det är ju otroligt mycket filmer här som jag kanske inte är så glad att ha i samlingen egentligen. Men det är så det får vara. Här är väl, där har jag, ska vi se, en oöppnad. Den här var inte så lätt, så vi får väl göra lite sån här. Firefly som jag ska se om. Några favoritfilmer här, Amadeus och Fight Club. Här nere, det är inte så mycket intressant. Och som sagt, mycket filmer som jag har fått i sånt recensionsexemplar. Och den där har jag nog inte ens sett den, eller har det? Nej. Som liksom här, mycket så här romcoms och skit som jag egentligen bara fick för att recensera. Men det var ju kul att recensera dem. Och så min absoluta favoritfilm har vi här borta, Forrest Gump. Vi har väl även min andra favoritfilm, Almost Famous, här någonstans också. Den borde vara här, den gömmer väl sig här någonstans. Och så har vi lite mer jewel cases här. Och sen har vi, de här är ju otroligt fina, så de ska vi faktiskt ta och titta på lite mer noga. Så vi tar bort dem till, och några till, vi tar bort dem till bordet och kika mer noggrann på dem. Hela säsongen av Battlestar Galactica som jag inte har sett, som jag borde se. Och en någon X-Men-utgåva som jag hittar billigt. Och så hela Blu-ray-säsongen utav Friends. Så, ja... Där är förresten min andra favoritfilm någonsin, Almost Famous. Så ser det alltså ut. Jag är framförallt nöjd med de här två hyllorna. Jag tänker mig att när jag får lite mer specialutgåvor så får jag även ta de två översta hyllorna där och helt enkelt bara flytta ner filmerna. För det finns plats. Och är det så att det blir jätteont om plats så får jag helt enkelt börja ställa de här filmerna så här på... Alla de här boxarna får stå så på sidan sen någon gång när det blir för mycket filmer. Men hur vi ser. Sån. Ja, det här såg ni ju. Så vi ska ta med oss de här steelcasen bort till bordet och kika på dem. Så vi gör det. Yes, de här steelcasen är ju egentligen någonting som jag skulle vilja ha utställt lite finare också. Så vi får se ifall det blir så i framtiden att jag lyckas displaya dem lite. Jag har lite plats över hyllan där, så det kan hända att de faktiskt får stå där framöver. Det är Guardians of the Galaxy. Det bästa med de här är ju att de har så otroligt snygga omslag. Det är inte massa sen namn och sånt, utan det är bara liksom fina omslag. Så Guardians of the Galaxy, Captain America... Avengers, otroligt fint omslag. Mad Max. Thor. De här är nästan mina favoriter i omslagsmässigt. Så du ser, det är liksom inga namn eller någonting, utan det är bara själva postern kan man säga. Eller själva
omslaget. Så Jaws är ju otroligt snygg. Samma med Jurassic Park. Där har de inte kunnat låta bli att skriva Steven Spielberg-film överst. Men annars... Och sen kunde de låta bli den här Blu-ray-loggan och det. Men det är så väldigt stilrent. E.T. också otroligt, otroligt snyggt omslag. Och sen så min absoluta favoritfilm då, Forrest Gump, som har fått ett väldigt snyggt omslag. Så jag gjorde en liten räkning utav Blu-ray-filmerna där borta i hyllan. Och det visade sig vara 191 stycken. Det kan vara plus ett par antal till, för jag kan ha någonting utlånat eller någonting som ligger någon annanstans. Men 191 stycken säger vi är det officiella numret just nu. Och får jag tillbaka någon som jag lånat ut eller så, så bara tar vi det i nästa räkning. Så 191 Blu-ray-filmer, och då har jag räknat alla boxar och alla serier och sånt som en då, så är det lättare för en uppföljning. Och även om den här Steven Spielberg-boxen innehåller 10 plus filmer, så går den som en Blu-ray-film. För då är det enklare på en uppföljningsvideo att bara göra och räkna så där också. Så 191, så att vi säger då att jag gör en ny film till våren, november, december, januari, februari, mars. Säg att jag gör en ny film om ett halvår, så hoppas vi att jag har nått 250 filmer. Det känns som ett bra mål. Så vi sätter 250 filmer som ett mål att nå upp till, och så får vi se hur mycket samlande utav Blu-ray det blir. Men det blir förhoppningsvis så pass mycket åtminstone. Når jag 300 så är det ju ännu bättre, om man kan kalla det. Så nu har ni sett Blu-ray-samlingen i den här lilla videon. Jag hoppas ni tyckte det var kul, att det inte blev för långt och att det inte blev för tjatigt. Men det tar ju lite tid att gå igenom samlingar givetvis. Så vi ses snart igen. Ha det bra. Hej då!